Hej Sandy. Ska ni få rent och fint nu? Ha? Ja, Sandy. Jättefin tjej. Hallå killar. Vad gör ni för trams? Ha? Hallå killar. Rex. Theo. Rex och Theo. Vad håller ni två på med? Ha? Hej tjejen. Hej. Ja. Och här hade vi några inne. God kväll. God kväll. Här kan man inte se er. Det är jag rädd för. Jag vet inte, vi får se. Ja. Peppe. Jag har den rätt på den alltså. Han borde ju vara här någonstans på gallret. Du är inte höger.